Spelar jävligt skön fotboll som jag tror kan passa mig. Och nej, jag har bara bra saker att säga ensling. Du har ju varit i Göteborg och i Helsingborg och inte riktigt nått upp till den potential. Vad tror du Graham Potter kan göra för att förlösa den potentialen? Ja, det vet jag inte, det får du ta med honom. Men jag hoppas han ser kvaliteter som han tycker är bra för laget och som han anser att kan hjälpa det här laget också. Vad är det du har som du tror kan passa in i Östersunds sätt att spela fotboll? Nej, men det är väl mitt sätt att spela med det här passningsspelet som Östersund redan har. Och att det är det spelet jag också själv vill spela. Och sen att jag har väl en god teknik och bra spelförståelse. Och jag hoppas jag kan bidra med mycket poäng. Du har ju haft löfte om att bli något stort länge. Har inte riktigt blivit det. Hur mycket ansvar har funnits hos dig själv? Ja, det är klart som fan alltså att jag vill ta mig vidare. Så är det ju. Men att jag kom från Helsingborg hit ser inte jag som ett steg typ ner. Utan jag anser att det är ett steg upp. För om du kollar på fotbollen som finns ute i Europa så är det den här fotbollen som Östersund spelar. Som finns där ute. Så jag ser det bara väldigt positivt. Alltså. Jag tycker det är ett bra steg att komma hit och härifrån. Det är inte dåligt att komma härifrån och sen ut också. Hur var sista året under Henrik Larsson i HF? Ja, det var tungt såklart. Det gick tungt för laget. Det gick tungt för mig själv. Fick inte spela. Men sån är fotbollen och man kan inte göra så mycket åt det. Utan det är bara att kriga på. Nu blev det som det blev dock. Men jag väljer inte att tänka på det. Utan jag är glad att jag är här nu och jag hoppas på en jättebra säsong med Östersund. Sun har haft en förmåga att just ta spelare som kanske kört fast på andra ställen att få dem att blomma upp. Vad tror du talar för dig nu att de lyckas med det här? Nej, jag vet inte, men det är som du säger. Jag har hört det också från annat håll att det är så. Om man kollar till exempel på Saman som jag läste att han var någon telefonförsäljare för 2-3 år sedan eller det var 4. Och nu är han här och varit med i januari-turnén och allting. Alltså det går ju fort. Sen tror jag det är något speciellt med Graham. Jag har inte själv listat ut vad det är här. Men alltså man märker ju på sättet han pratar med spelarna och hur han är och mot alla andra i gruppen. Och man märker att det är något bra. Väldigt bra. Hoppas vi att det lyfter i Östersund. Stort tack!